Hej och välkomna! Idag ska jag presentera en unik designserie för draghandtag, familjens lur. Modell 12, 13 och 17. Modell 12, smalprofilås, bygger på en bakomliggande konstruktion. Modell 13, modullås, likaså utnyttjar befintlig åtagning, befintliga behör. Och det senaste tillskottet, 17. Unik lösning för nödutrymningsbeslag 179. Samtliga helt elektropolerad rostfritt. Enkel montering, ingen extra åtagning. Slutfamiljen.